I den här låten har vi inte skrivit ut något alternativt baskomp med noter. Men om du vill spela ett lite lättare komp så spela bara bastonerna i kompskissen med fjärdedelar. Så här. 1, 2, 3, 4. På skivan och i boken så låter baskompet så här i introt och i refrängen. 1, 2, 3, 4. Så här ser vänster hand ut. 1, 2, 3, 4. Och så här ser högerhanden ut. 1, 2, 3, 4. I versen så kommer det en variant på de två första takterna i introt. 1, 2, 3, 4. Och så här låter basgången i sticket. 1, 2, 3, 4.